Okej, här har vi äventyrsspelet Flux. Nu ska vi se något lite mer systematiserat än det vi har sett innan, nämligen hur en runda går till. Rundorna i äventyrsspelet Flux kallas för dagar. Det börjar med att alla spelare slår sina förflyttningstärningar samtidigt. Alla spelar samtidigt, liksom gör sina drag samtidigt. Så man behöver inte vänta på varandra eller sådär. Vi tar Airo här uppe, vi ska följa henne. Vi tar hennes tre tärningar och slår. Det blev någonting bra, kolla här. Oj, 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 oj. En triss. Nu ska vi se, man får gå så många steg som man har lika tärningar. Så tre stycken steg får Airo gå. Man får inte gå över såna här gränser som är uppritade med kullar eller träd eller sånt. En, två, tre, dit går Airo. Sen är det så att om man slår en triss, då får man levla om man gör det med sitt färdighetslag. Det ska vara ens egna tärningar som visar en triss och det ska vara färdighetslag eller förflyttningslag. Då får man levla. Det här är förflyttningslag. Då får man välja vilken färdighet man ska levla i. Trissen måste vara högre än färdighetsvärdet. Airo har ingen besvärjelser. Men här har vi tre stycken färdighet. Hon kan välja att levla i att smyga i tvåhandsvapen eller avståndsvapen. Hon väljer avståndsvapen. Det är det som är mest relevant nu. Tvåhandsvapen kunde man tycka är ett bättre val, för då kommer den upp i tre här. Men hon är bättre i enhandsvapen. Det är inte så intressant att använda tvåhandsvapen för henne. Okej. Alla slår. Alla flyttar. Nu var det bara Airo som gjorde det, för jag orkar inte flytta allting här och hålla i telefonen samtidigt. Sen blir det plocka ett kort. Äventyrskort tar man när man står på en vanlig ruta. Står man på en särskild plats så gör man handlingar som står där istället. Ska vi se. Här får... Oj, hon möter ett spöke. Det är en utmaning står här. Det betyder att hade de varit flera där så måste alla möta den här tills någon har vunnit eller alla har förlorat. Luften blir kall och ett overkligt mörker infinner sig. Ett spöke från en gammal krigare sveper förbi. Slå minst 11 med 3T6 plus uppfattningsförmåga eller förlora en magipoäng. Och 11 är ju understruket här, så vi har chans att göra ett perfekt slag också och få tre stycken fluxkristaller. Nu ska vi se. Uppfattningsförmåga har Airo plus 1 i. Nu ska vi se vad det här kan bli. 4, 4, 1, det är 9 plus 1, det blir 10, det räcker inte till. Airo känner också att de här fluxkristallerna är lite för värdefulla just nu, eller det är lite konstigt just nu. Men vi gör den som ett pedagogiskt exempel, så hon förlorar en magipoäng. No! Plopp. Då har vi slagit och flyttat, det är soluppgången. Vi har dragit äventyrskort och gjort handlingar, det är mitt på dagen. Då kommer kvällen, solnedgången. Då tar man alla såna här äventyrskort som man inte ska spara för man har besegrat fiender eller så. Lägger dem underst i sina högar. Alla kort som är över lägger man underst i högarna. Och sen har man chans att betala fluxkristaller för att återställa kroppspoäng och magipoäng. Och här tänker Airo att hon betalar en fluxkristall för att få tillbaka en magipoäng, för den hade bara en kvar. Blir man av med alla kroppspoäng eller magipoäng så blir man medvetslös. Då kan man inte göra någonting förrän någon annan kommer dit och hjälper en, återställer flux, magi eller kroppspoäng. Och vid solnedgången så kan man då återställa en sån för varje fluxkristall man betalar. Man kan inte få mer än vad man hade från början, så 5 kroppspoäng eller 3 magipoäng för Airo. Andra för andra karaktärer. Och jag kan också tillägga att novismagikern Mina, hon har ju låst en av sina magipoäng här på Birks Flamberg, så den kan hon inte få tillbaka förrän hon avbryter den, avslutar den trollformen, den besvärjelsen. Det är flödet om dagarna i äventyrsspelet Flux, och alla spelar samtidigt som sagt. Vi ses i en annan video.